Klimatförändringarna är en av de största utmaningarna som mänskligheten står inför idag. Det som är spännande nu är att Sverige har valt att bli en av världens första fossilfria välfärdsnationer. Hållbar logistik i samverkan är när vi använder tåg på den långa sträckan och lastbil för att nå ända fram. Transporter står för 30% av Sveriges koldioxidutsläpp. Vårt nationella mål är att minska utsläpp av växthusgaser från inrikestransporter med 70% till år 2030. Idag transporteras 84% av Sveriges varor på väg. Om vi ska lyckas med vårt klimatmål så måste vi bli bättre på att använda mer hållbara transportalternativ, som exempelvis järnväg. Så godstransporterna har en stor påverkan på klimatet. Cirka 7% av våra utsläpp är ifrån godstransporterna. Det måste ju till ett bränslebyte så att alla vägtransporter går på etanol, biogas eller biodiesel. Och biodiesel kommer vara den största pusselbiten där. Sen ser man att ökningen måste landa mycket mer i sjöfart och järnväg. Sjöfarten kan växa ganska snabbt, hamnarna finns, det är gott om plats på havet. Det kan tryckas ut mycket, mycket mer i sjöfart. Men också järnvägen kan svälja mer. Framförallt finns det ju rätt mycket transportutrymme på nätterna. Men man kan säga att godstransporterna i sin helhet måste jobba ihop. De är inte konkurrenter i första hand, utan de är ju ett gäng som måste samarbeta. Och därför kan man också minska kostnaderna när man överför gods från väg till järnväg eller väg till sjöfart. Så att trösklarna blir mindre, så vi får en helhetslösning. Vi ser väldigt stora möjligheter till att flytta transportflöden från väg till järnväg. I vårt nätverk så binder vi samman 270 platser i Sverige. Och genom våra partners så når vi över 2000 destinationer i Europa. Det här är en av de stora anledningarna till varför många företag väljer järnvägstransporter som ett alternativ. Det finns tre stora utmaningar inom den svenska järnvägen idag. Framkomligheten, infrastrukturen och efterfrågan. Framkomligheten på den svenska järnvägsnätet har försämrats de senaste 10 åren. Idag kan det ta upp till 20% längre tid för en godståg att åka samma sträcka än vad det gjorde 2011. Vi har en stillaståndstid ute på spåren som är cirka 11%, och det kan jämföras med SJ som har 3%. Men vad är då nyckeln för att vi ska få fossilfria transporter i Sverige? Nyckeln till detta är det vi på Green Cargo kallar för hållbar logistik i samverkan. 4 år sedan var det drygt 8 av 10 som kunde tänka sig ta den långsammare, mer klimatvänliga alternativet. Alltså tåget. Nu har vi gjort om den här undersökningen och den visar en negativ förflyttning där inte mer än 6 av 10 kan tänka sig ta det långsammare alternativet. Vad detta beror på kan vi bara spekulera i, men jag tror att det handlar om att vi som konsumenter har blivit väldigt vana med snabba leveranser. Samma undersökning visar att om det hade funnits en märkning på hur varorna har kommit fram till vår dörr så skulle en majoritet välja det mer klimatvänliga alternativet. Jag är övertygad om att en transportmärkning skulle hjälpa oss alla göra ett mer aktivt val. Green Cargos kund IKEA Transport and Logistics Services är ett av de företag som utför flest godstransporter i Sverige. Tack vare deras omställning till järnväg från lastbilsalternativ under 2017 minskade företaget sin klimatbelastning med cirka 6 400 ton koldioxid. Att minska vårt klimatavtryck med 70% fram till 2030, det är en enorm utmaning. För att anta den utmaningen så har IKEA antagit en strategi, People and Planet Positive. Och en viktig del i den strategin är att vi ska minska kraftigt våra utsläpp av växthusgaser. Vår ambition är att reducera våra utsläpp av växthusgaser med 15% fram till 2030. Och det ska vi göra samtidigt som IKEA växer, så ska utsläppen minska. Järnvägen är en viktig pusselbit för att nå våra klimatambitioner. Och vi ser järnvägen som en ryggrad i vårt transportnätverk. På IKEA Transport and Logistics Services så ser vi intermodala transporter, alltså kombinationen utav tåg, båt och lastbil, som väldigt viktiga för att samlat ge ett mindre
klimatavtryck. Men vi har beslutat att vi ska öka den andelen rejält. Så inom loppet av ett år så ska vi fördubbla andelen intermodala transporter på våra internationella flöden i Europa. När det gäller järnvägen så krävs en stark infrastruktur. Det gäller både för godstransporter och för persontransporter. Och här har staten en viktig uppgift att säkerställa den infrastrukturen. Vi ser också att vi gärna skulle vilja använda järnvägen även på kortare sträckor. Men då krävs rätt förutsättningar. Vår inriktning är tydlig. Vi vill ha en större andel av vårt gods på järnväg.